Så det ska jag verkligen liksom uppmana, om man sitter och funderar på det, eller är det tvungen att göra ett varumärkesbyte. Vad skulle ni inte göra om ni fick göra om resan? Kanske ni har svarat på. Vill du dela med dig, Johan? Ja. Vad är detta? När vi gick hit i duggregn, så sa jag åt Lisa att jag vet om frågan kommer, att vad ska man inte göra? Så vet jag exakt vad jag borde svara eller kan svara. Yes, hallå, tjena och välkomna till Loungepodden. Kul att ni lyssnar allihopa, och jag hoppas verkligen att ni följer oss på Facebook, Instagram och LinkedIn där vi heter Sales Lounge. Idag så är det så att vi faktiskt har två gäster i Loungepodden, och det här ska bli riktigt spännande. Vad vi kommer prata om idag är en av Sveriges större varumärkesresor senaste åren. Statoil, som de flesta känner till, ett av Sveriges mest välkända varumärken och företag, blev ju för några år sedan uppköpta av kanadensiska företaget som jag inte kommer försöka mig på att säga namnet på. Det ska Lisa, som är en av gästerna här, få säga sen. Och de, i alla fall, varumärket är Circle K. Och vanligtvis så väljer ju företag att förändra sitt varumärke för att till exempel locka nya målgrupper eller att förtydliga sin kommunikation ut mot marknaden. Kanske har gjort fel från början eller liksom ska introducera något ny produkt eller förändra liksom sin affärsidé. I det här fallet så är det ju på grund av ett uppköp som gjordes. Det är ett uppköp av ett varumärke som har över liksom 700 bensinstationer runt om i Sverige, och det skulle innebära då att man ska göra en otroligt stor varumärkesresa mot att bli Circle K från då Statoil. Hur går det till rent strategiskt, taktiskt, praktiskt? Vart börjar man? Hur mycket jobb klarar man av internt? Hur mycket behöver man ta hjälp externt? Vilka utmaningar har man? Vilka framgångar har man? Och då tänkte jag så här, jag var intresserad av varumärkesresor allmänt. Istället för att bjuda in en byrå där det är så att det är kanske en expert som pratar om abstrakta teorier och modeller som funkar, så tänkte jag att jag pratar med två praktiker istället som faktiskt har gått igenom den resan, färskt i minne och troligtvis fortfarande håller på med den resan på ett sätt eller annat. Så därför bjöd jag in då marknadsdirektör på Circle K, Johan Backman, och kommunikationsdirektör Lisa Veilo Degerman, som har gjort mig sällskap i loungen. Det här är nog den överlägset längsta inledningen vi har haft hittills. Har ni tröttnat? Nej då, tack för att vi får vara här. Jättespännande. Välkomna. Ja, men tack. Jag trodde att ni skulle springa ut här under inledningen, för den var extremt lång. Men fick jag det mesta rätt? Ja, det tycker jag. Däremot så var det ju så att det var Alimentation Couche-Tard som köpte upp Statoil, den delen av Statoil som vi tillhör då i Sverige, 2012 ifrån Statoil ASA. Så förkortningen är ACT. Johan, kan du säga hela namnet? Ja, det kan jag, men inte här. nu får du göra ett försök. Alimentation Couche-Tard. Åh, herregud. Vi brukar säga ACT. ACT, okej. Okay. Det betyder lite lättare. Ja. Jag gillar det vad du sa där med att en varumärkesresa som vi har börjat. För att jag tror inte man är aldrig någonsin klar med en varumärkesresa. Att ett varumärke måste man ju konstant liksom ladda och se till att fylla med olika kundlöften och kundvärden. Mm. Så det gillar jag i din långa inledning. Det är inte jättemycket som finns där ute om liksom hur allting har gått och vad ni gör och så. Så jag tänkte att det vore skitkul att lyssna på. Och jag tror att det finns många småbolag, entreprenörer, medelstora företag och även stora företag som kanske vill göra den här resan eller ska göra den resan eller fundera på den. Då kan det vara intressant att lyssna på er och vilka, ta lärdom av era misstag och framgångar och allt vad ni har gjort. Mm. Absolut. Johan, du är marknadsdirektör. Det stämmer bra. Berätta lite kort om dig, så går vi över till Lisa sen. Men den här frågan har vi ju inte övat på. du har inte gjort research på dig själv. Exakt. Jag har ju jobbat på Statoil, som vi hette på den tiden, med många olika roller, men alltid på marknadsavdelningen, och jobbat i bolaget 22 år. Och det som var absolut det mest spännande i hela min karriär, kan jag lugnt säga, är det här varumärkesbytet och hela den resan som vi gjorde och alla de frågor som vi fick reda ut och så. Så att det har varit spännande de senaste åren. Nu har vi hållit på nästan i 5 år. Varför är den mest intressant? Är det mest utmanande som ni har gjort också? Eller? Ja, det är nog det mest utmanande, och just att det är med tanke på att vi trodde att vi skulle få ett dipp i både marknadsandelar mot våra konkurrenter och sen även i försäljningen. Så att det var ju liksom
inte självklart att det här kommer bli en succé. Man vet ju aldrig, vi lämnar ju ett varumärke. Nu börjar jag gå in på varumärkesresan, ja, men vi lämnar ju ett varumärke Statoil som var älskat på marknaden. Det märkte vi ju inte minst när vi höll på. Verkligen. Och böt det hela. Ja, jag vet inte om det blev så mycket av mig, mera varumärken, men det är ju därför vi är här. Absolut, vi kommer komma dit. Men du, vad gjorde du innan Statoil? Jag kommer ju från Finland, det kanske inte man hör då, men det gör jag. Och jag jobbade på Coca-Cola innan jag, alltså efter att jag flyttade hit. Började du som marknadsdirektör direkt? Nej, jag gjorde många roller innan. Jag jobbade på marknadsavdelningen, men det var bland annat liksom, vi jobbade med ICA ganska länge. Jag jobbade med en ICA-profil som hette ICA Express. Så jag blev konceptansvarig för den bland annat, och sen då reklamchef, och så småningom ansvarig liksom för vår marknadsavdelning som jag var i det senaste halvåret. Så det var ju otroligt kul. Lisa? Ja. Det här låter som så här, det är som första dagen i klassen. Det är mycket Johan. Bort henne. Ja. Och Lisa, ja. Berätta lite grann om dig. Jo, jag har ju också varit länge inom bolaget. Jag började på Statoil för, ja, det är nästan 12 år sedan nu, och har jobbat med kommunikation och marknadsföring i olika roller under de här åren. Och jag håller med Johan, det har ju varit otroligt spännande med den här varumärkesresan som vi haft de senaste åren. Sen är ju vårt företag ett företag som alltid är i förändring. Så det har alltid varit liksom spännande roller, nya utmaningar att ta tag i redan innan den här varumärkesresan. Då. Men som Lisa, du var ju inne på att vi är ju ett stort bolag och vi har många olika affärsområden. Vi är ju liksom stora på mat, inte minst drivmedel, det är det man känner oss mest för. Och biluthyrning, biltvättar, liksom. Vi har så många olika områden så att det händer jämt någonting, och det finns liksom många möjligheter i vårt företag. Hur många har ni? Hur många områden? Egentligen har vi 5 stora kategorier som vi liksom nämner internt då för Famous Four. Det är ju biltvätten, det är drivmedlet, maten och så kaffe som och dryck. Ska vi gå in på de svåra frågorna? Kör. Vilken korv tar ni om ni går in i er butik? Nu är det någon här som är vegetarian, känner jag. Ni blir så tysta. Nej, det finns så många goda, ja, så det är svårt att välja. Jag satt och tänkte vilken ska jag ta. Liksom. Om du skulle gå nu, det är fredag vi spelar in. Det är liksom fredagsmys, du är på väg hem, lite hungrig och sådär. Jag går nog för Cabanoss just nu. Det är liksom, jag fastnar på den. Sen brukar jag vara lite variera mellan. Och en riktigt fet mosklick. Som gammal säljare så har man ju tagit några korvar på era stationer tidigare när man inte haft hunnit med luncher mellan kundmöten. Ja, så. Det är vi glada för. Du kan ju säga att, jag vet inte om du har smakat, men vi har ju varje höst en viltkorv som kommer. Mm. Så nu är det... Den tyska korven kommer nu. Tack. Med då picklad, syrad, extra sauerkraut. Fasen vad gott. Mm. Ni hade en vildsvinskorv. Kanske blir kommersiellt här, men den är riktigt vi god. Vi sa ju att du inte skulle hålla på och göra reklam, Johan, innan podden. Det här har vi snackat om. Nej, men ni hade en vildsvinskorv. Nu blev vi nördiga i korven här, men vildsvinskorv med kocklandslaget. Ja, exakt. Ja, den åt jag. Och den här är också de här höstkorvarna när vi lanserar liksom vilt höstkorvar. De är oftast gjorda med kocklandslaget. De sätter ju till en sån här extra liten touch på det hela, någon krydda eller någon smak. Ja, precis. Eller? Det är ju alltid en liten twist så att det blir lite extra gott. Ja, jag hade ju Johan Djureskog för några veckor sedan som var med i kocklandslaget, tror jag, och vann någonting. OS vann då. Så jag vet inte om han var med i vildsvinskorvsgrejen då. Eller nej, inte. Han har jobbat med någon annan, men inte med oss just nu. Men vi ser ju fram emot att få jobba med honom. Så om du lyssnar på det här, vi ring oss gärna. Ja, då taggar vi honom i sociala medier och kopplar ihop er. Men ja, precis, han jobbade med någon annan. Men ni kom inte hit för att snacka om korvar. I alla fall inte primärt. Ja, men det gör vi så gärna. Ja, precis. Vi kan komma igen och bara prata korv. Uppköpet, först och främst bara, liksom ACT köpte ju upp er för, vilket år var det här? 2015? 2012. Jaha, det var så tidigt. Köpte de upp oss. Ja. Och då fick ni redan då veta att ni ska byta varumärke? Nej, inte i början om jag minns rätt nu. Det är ju nog 5 år sedan. Det var ju så att de köpte upp den delen av Statoil som vi tillhör då i Sverige. Och det var ju inte bara den svenska marknaden som de köpte, utan det var ju den hela europeiska som är liksom... Ja, stationsverksamhetsdelen och lite annat då. Och i och med det uppköpet så var det ju tydligt att vi skulle inte kunna ha kvar namnet Statoil, eftersom Statoil fanns ju kvar på den norska marknaden i form av Statoil ASA, som ju bytte varumärke här nu också. Men det var ju efter att vi har bytt. Okay, Nu heter de Equinor, så de har också bytt varumärke. Men det är efter att vi
Okej. Okay. Ja. Ja. Nu finns inte Statoil egentligen någonstans mer. Nej. Som varumärke, alltså. Nej. Det är för att det finns kvar historiskt, ja. Men inte som ett levande, ja, varumärke. Från och med vilket år var det att ni fick att nu måste vi byta varumärke? Vi fick informationen 2015, ungefär vid den här tiden, ja, faktiskt. Exakt. Och då hade vi en stor samling i Oslo för alla medarbetare då, i Skandinavien, där även våra stationschefer var med. Och då avslöjade man då att det nya varumärket blir Circle K. Hur var direkta, liksom, spontana tanken direkt efter det mötet? Det var ju kaos. Om man tänker, liksom, vissa personer jobbar i Statoil, över deras liv och deras föräldrar kanske också. Så att vissa grät, vissa jublade. Det var liksom alla känslor där. Vissa tyckte det här var det bästa som har skett, att vi får ett nytt varumärke, och vissa var jätteledsna. Okay. Det var ju, om jag minns. Ja, nej, men det var, man visste ju att det var något på gång, men inte vad blir det? Och många undrade ju, vad blir det? Blir det här eller det här? Men sen när namnet avslöjades, så tror jag många blev lite, ja, precis som Johan är inne på. Det var mycket känslor eftersom Statoil är så starkt och många har verkligen en relation till namnet. Och just också att vårt namn, alltså Circle K, det är kanske inte det lättaste att uttala om man tänker, liksom, att vi finns ju i både Baltikum och Skandinavien, som Lisa nämnde, och sen Irland och Polen. Men det är ju liksom inget namn som man snabbt, om du läser det, liksom, hur tusan ska uttala det här? Så det blev ju där i början, att vad ska man säga? Är det Circle K eller är det liksom Circle K, eller vad ska man säga? Mm. Varför skulle man jubla över en förändring av varumärket? Om man tänker, liksom, på den resa vi är inne på, vart vi är på väg med bransch, liksom, förskjutning, och vi vill ha en starkare position inom mat, så tror jag att för oss har det hjälpt att inte ha med olja i namnet. Det är inte, liksom, tänker man på ett statlig olja, då är det väldigt svårt att förknippa det med fräsch, god mat på station. Då hänger jag med. Och sen en annan sak är ju också att det, liksom, det händer någonting på marknaden. För vi har ju haft namnet Statoil i många år. Och i och med det här så fick ju vi, liksom, möjlighet att både, liksom, få utrymme för vårt nya varumärke och prata om det. Och vi kunde också ha stora happenings på våra stationer varje gång, liksom, en ny station var klar. Så det är ju någonting som... Och ni har ju fått lite utrymme i media och sådär också, av den anledningen. Absolut. Vi har fått väldigt bra utrymme i media. Och ni hade nog inte suttit här heller om ni inte hade bytt varumärke. Ni är med i Loungepodden. Precis, ja, vi är med här. Nu förstår du varför det här är det roligaste vi har gjort. Vi får vara här. Tack vare det. Ja, långsiktigt. Ni redan då visste att ni skulle vara med i Loungepodden. Ja. Ska vi kort förklara för folket vad Circle K är då? Visst skulle man kunna säga en bensinstation, men då kommer ni skjuta mig, tror jag. Men många säger ju macken, så är det ju. Men för, alltså, Circle K, det är ju drivmedel och matstationer som finns över hela landet. Längst upp i norr till längst ner i söder har vi ju lägen utefter vägarna. Och vi jobbar ju med en mängd olika saker. Alltså vi säljer ju mat, vi hyr ut bilar, man kan tvätta bilen hos oss, och vi har också drivmedel, såklart, och även många andra saker på våra stationer. Men då säger vi så här, ni fick reda på det där och sen så sätter ni er i ledningsgruppen där och bara, hur fasen börjar vi? Vad är det första fröet som sås i, liksom, en sån resa? Oj, ja, det är ju många, liksom, tankar som när vi fick reda på det. Nu hade vi ju fördelen att veta det lite innan, förstås, hela organisationen. Men det är klart, det börjar ju, liksom, att vad börjar vi? Det är väl den första tanken. Och vad kul blir det, sån där paniken lägger sig. Och sen, sjukt spännande ju. Ja, jag tror att alla tyckte det skulle bli otroligt spännande. Och sen hade vi ju en ganska kort planeringstid, eller vad man ska säga, innan den första stationen skulle upp, från att vi fick veta det här. Så att det var ju bara, liksom, att hugga i och börja jobba för att få det här att hända. Så jag tror att det var det, liksom, att vi försökte så här formera oss så snabbt som möjligt med olika nyckelpersoner inom företaget för att få en bra projektgrupp och sen bara börja planera och sätta, liksom, allting för att den första stationen skulle upp i maj, och vi fick reda på det här i september året innan. Är det sant? Så det, alltså, det är nästan 6 månader bara? Ja. Typ. Okay. Du förstår varför jag sa först, det var panik. men jag tror också, om jag hänger på det, vad Lisa säger är att den största utmaningen, tror jag, liksom, där i början var att
hur informerar vi och får alla med? För att det är ju liksom inte så att, att vi på kommunikation och marknadsföring och marknadsavdelningen att, att vi liksom ska på något sätt skapa det här, utan det är ju vi tillsammans som bolag som har gjort allting och alla våra säljare och så. Så att det, är ju, det var nog det tror jag som var de första tankarna. Mm. Att hur tar vi det ut och hur får vi med alla? Precis. Det är där det liksom. Superintressant ju, för om ni börjar springa själva i ledningen bara och ingen följer med då... Det har ju varit väldigt viktigt under hela resan och få med alla internt. Verkligen få alla engagerade och brinna för det här varumärkesbytet. Men det är ju faktiskt, nu kanske låter lite förmätet här, men vad du säger där är ju tycker jag klon att man ska brinna för sitt varumärke. Och det var ju en av de kanske största farhågor vi hade, att Statoil liksom, man har liksom jobbat kanske till och med familjer, vi har haft liksom franchisetagare och butiksföreståndare inne i generationer och sen byter vi varumärke, att hur ska det gå? Men den resan, jag vet inte om vi lyckades trycka på rätt knappar, men på något sätt så kändes det nästan som att vi fick en nytändning som företag. Då blir man ju nyfiken, vad gjorde ni då? Hur tänkte ni där? Vi samlade ju alla redan där i september. Då var ju alla stationscheferna med när vi fick reda på vad namnet skulle bli. Det tror jag var väldigt viktigt. Mm. Det här var september 2015. Mm. Var det. Och sen började vi ju då planeringen med en bra kommunikationsplan, skulle jag vilja säga, bland annat. Säga kommunikationsplan. Ödmjukt. Nej, men för att verkligen liksom få med alla och sätta budskapen och också hitta liksom tillfällen för kommunikation. Både med information via intranät men också samlingar. För ni har ungefär 7000 anställda runt om i landet, va? Nej, vi har 3000. Ja, drygt 3000 är det som jobbar, om vi då inkluderar liksom alla som jobbar på Circle K i Sverige. Ja, nej, men alltså att verkligen liksom få ut att nu ska vi byta varumärke, vad innebär det här, varför man ska vara med på den här resan, engagemanget kring det. Vi hade ju också en stor samling när vi samlade all stationspersonal sen lite längre fram. I Sverige, i Sverige. Alltså, bara vi själva. Ja, i Sverige. Och det var ju när vi i samband med att vi lanserade varumärket i Sverige. Och där vi verkligen liksom fick möjlighet att berätta om liksom, vad är Circle K och vad innebär det. Och få liksom alla engagerade. Så det fanns både en kommunikationsplan internt och externt då, för precis. Att göra det här möjligt. Ja. Men om jag får hänga på där. Om man tänker, du nämnde liksom internt och externt och att vi får ut liksom kommunikationen runt varumärket. Och det som var lite kul är ju att när vi gjorde den här egentligen externa reklamsatsningen, liksom vilken tv-serie eller vilken liksom tv-reklam. Ja, tv-reklam och vilket budskap ska vi ha? Så då hade vi ett som vi tog fram tillsammans med vår norska byrå och sen körde vi ett annat spår när vi då kommunicerade internt, när vi hade våra egna säljare iklädda liksom Circle K t-shirts och, som berättade lite varumärkesresan och vad betyder det för oss som säljare och hur tar vi emot kunderna. Men sen märkte vi liksom att det här interna spåret, det blev mycket, mycket kraftfullare kanske jag ska säga. Eller liksom det kändes mer rätt i magen. Så då slopar vi hela det som externa spåret som vi hade tänkt att det här ska vi lansera varumärke ut externt mot kund. Och så körde vi den här att våra egna säljare fick berätta med egna ord och egna dialekter. Att välkommen till Circle K och liksom vi ändrar varumärken, men i övrigt så är vi fortsättningsvis samma personer och har samma goda service. Okej, okay, så det blev det externa då? Ja. Mm, så det blev ju våran tv-reklam i samband med lanseringen. Det var bara, ni snubblade över den idén liksom? När ni vi hade ju både två idéer som Lisa var inne på, att vi körde det interna och externa spåret, men det interna var så mycket starkare liksom, så det blev det som blev det externa också. Tänk hur mycket pengar vi hade kunnat spara med det. Skippa det andra spåret från början. Verkligen. Och då blev det ju våra egna medarbetare som berättade att vi finns fortfarande kvar, men vi byter namn. Jag tror att det var det som gjorde att det blev liksom den här spänsten i det hela. Man kände att det kommer från hjärtat. Det är, liksom, det är inga snygga skådespelare som står och läser ett manus, utan man berättar liksom hur man upplever att, alltså hur våra säljare upplever att varumärkesresan. Och engagerar interna personalen också. Och det är ju kul att vara med i något sånt också. Så det måste ju bygga lojalitet där också. Mm. Så jag hoppas verkligen. Inte vår byrå lyssnar på det här, vi skippar ena spåret. Vilken byrå är det ni använder? SMFBN, norsk strategisk byrå. Och det är sedan Statoil-tiderna misstänker jag, att det är norskt eller? Ja, det är precis. Mm. Precis. Bara för de som kanske inte är insatta riktigt vad en byrå gör externt så. Vi jobbar fortfarande i en europeisk organisation och där har vi då SMFB som vår reklambyrå. Det är en norsk byrå som liksom tar fram kanske både liksom koncept
konceptet men också tar ut det, hur det ska, till exempel hur en tv-reklam ska se ut eller hur en radioreklam ska vara, hur bilder ska se ut. Men sen har vi svenska byråer som adapterar det för den svenska marknaden så att det blir liksom svensk kommunikation. Och då jobbar vi med en byrå här i Sverige som heter Factory, som är en produktionsbyrå. Men sen har vi ju också en mediebyrå som vi jobbar med för hur vi ska liksom nå ut på marknaden. Och sen har vi en PR-byrå också. Vill du göra reklam till både mediebyrån och PR-byrån? Absolut. Mediebyrån heter Starcom och PR-byrån heter Cone & Wolf. Då när ni sätter ihop det här interna projektgruppen då för att göra den här resan, hur ser strategin ut till en början? Liksom, hur många aspekter är ni behöver tänka på? Ni har allt ifrån de fysiska stationerna som ska förändras, ni ska kommunicera nya och ni kanske även byter affärsidé. Alltså det var ju ett jätteprojekt det här med verkligen från väldigt högt till lågt där alla de delarna som du ju nämner ingick såklart. Det handlade ju allt om från att byta liksom skyltarna rent fysiskt på stationerna till att liksom hur får vi ut det här på ett bra sätt, både internt och externt. Till att det faktiskt också egentligen inte är ett namnbyte utan ett varumärkesbyte. Det har ju varit väldigt tydligt att vi nu måste fylla varumärket Circle K. Så det är också liksom en del av hela den resan och där är vi ju inte i mål än. Det jobbar vi ju fortfarande med. Mm. Ja, det har varit ett stort projekt med allt ifrån små detaljer till väldigt stora strategiska frågor. Mm. Vad du sa högt och lågt, jag blev jättenyfiken på lågt. Vad kan det vara? Vad är det minsta, nej, minsta du har gjort? Vad fan ska jag behöva göra det här? Det här blir spännande, ja. Jag ska lyssna. Nej, men till exempel att byta liksom mailfoten. Alla måste ha en ny mailfot. Mm. Liksom. Mm. Liksom, se över alla liksom, Word-mallar, PowerPoint-mallar. Och gärna också så att alla gör det nästan samtidigt så att inte vi har någon som kör med nya för tidigt och någon som fortsätter med gamla Statoil liksom långt in i namnbytet. Är det någon som fortfarande sitter med en Statoil-penna på kontoret? Det skulle nog vara jag i så fall. Kan du klippa bort det? Det kommer inte klippas bort. Ja. Nej, men Statoil finns ju såklart kvar hos oss på något sätt. Alltså så är det ju. Alltså, vad var det viktigaste ni tänkte sen innan ni skulle starta? Nu tänker inte jag i efterhand nu, men när ni startade och så, det här är det viktigaste vi behöver ha fokus på för att kunna klara av det här. Interna kommunikationer var en av dem. Finns det några fler? Jag tänkte mycket på hur vi ska få våra säljare och liksom verkligen gilla vårt varumärke och så att kunderna liksom ser att det här är något bra. Det var ju så många delar i den här eftersom det är liksom både det fysiska bytet ute på station samtidigt som man måste få med sig liksom all personal och liksom verkligen sätta varumärket internt för att sen börja kommunicera det externt. Så jag skulle vilja säga liksom att jag tycker nog det viktigaste var att vi verkligen liksom satte en riktigt bra plan. Och ni hade ju ungefär 6 månader på er till första. Hur lång tid gav ni er själva till att jobba med liksom planen? Vi var väldigt snäva där. Alltså jag tror att vi klarade oss på 2 veckor så var det i stora drag. Sen förändrades ju planen. Jäklar. Men vi visste ju att vi har inte tid. Vi måste börja beställa fysiska skyltar. Vi måste liksom ha nya t-shirts. Det var ju liksom mycket, mycket grejer som ska beställas. Väldigt snävt med tid. Så det var bara att kavla upp ärmarna och börja jobba. Och det är väl någonting som vi skulle kunna ge som råd till liksom. Ska man göra ett varumärke så liksom, man har aldrig för mycket tid, utan det är ju bara liksom att starta direkt som vi gjorde. Mm. Det kanske var en viss del en fördel att vi visste att vi hade så ont om tid så hela bolaget var med från början. Det fanns liksom ingen tid att tjafsa om att när ska vi börja. Men sen kan det också vara viktigt att veta att vi hade ju redan 2015 när vi fick reda på det nya namnet satt varumärkesplattformen. Så det var inte den vi började med efteråt. Okay. Den var satt. Vad menas med det? Det vill säga liksom vad varumärket skulle ha för värdeord till exempel. Lite grann liksom känslan kring varumärket. Hur den nya loggan skulle se ut. Så det var satt? Det var satt. Okay. Så det var inte det jobbade inte vi fram under den perioden. Utan det vi jobbade med det var ju
hur får vi ut Circle K på den svenska marknaden? Vi ska få upp den första stationen i maj. Och hur laddar vi den mot kunderna på svenska marknaden utifrån den här plattformen? Ja, utifrån den plattformen. Nu slappnar jag av lite mer. Bra. Jag fick lite stress i kroppen. Nu är du inte så imponerad med det, hur? Nej, absolut. Det är jag verkligen. Men jag var bara, jag blev nästan stressad för jag satte mig in i en position så här, 2 veckor. Vi har 6 månader på oss. Ja. Det var stressigt. Ja, det förstår jag. Som Lisa nämnde, det är ett sånt stort projekt. Ja. När skulle ni börja med kommunikationen då? Att ni har... Det var till Valborg, om jag minns rätt nu. Precis. Så vi körde det första eller andra maj. Precis, 2016. Så det var ju... I samband med första bytet. Ja, i samband med första bytet. Så jag tror det var Valborg vi startade upp. Och 2 år senare då, så... 2 år senare så var allting klart. Ja. Eller egentligen så var det faktiskt så här att från maj på 1 år så skyltade vi om alla våra stationer till Circle K. Jag blir nyfiken på innan ni satte igång också. Satte ni några KPI:er? Alltså hur skulle ni mäta framgångarna och motgångarna? Vi hade ju en hel del KPI:er, just bland annat försäljning. Liksom. Vi trodde, som jag var inne på, att vi skulle tappa lite marknadsandel. Till och med några procent var vi rädda för i och med att starta så starkt varumärke. Satte ni några KPI:er på varumärkesvärdet? Eller vad heter det? Varumärkeskännedom. Ja, det gjorde vi också. Och vi kommer ju liksom från, vi var inne på att Statoil är ju ett varumärke som om man snackar om hjälpt kännedom och spontan varumärkeskännedom. Vad är skillnaderna på dem? Den hjälpte, då får man en lista med olika namn, typ om man frågar vilka drivmedelsbolag känner du till, och då får man hjälp liksom med våra konkurrenter och sen Circle K. Och med den spontana kännedomen, då skulle du bara nämna automatiskt, som typ om jag frågar Lisa, nämn ett drivmedelsbolag, och nämner hon Circle K, då är det spontan varumärkeskännedom. Okay. Och i början eller med gamla varumärken, så hade vi ju en varumärkeskännedom, om man tänker på den hjälpta, som var otroligt hög. Den var ju liksom över 90, vi var uppe i 98% ibland. Det är fantastiskt alltså, att 98% av alla tillfrågade plockar oss. Och den andra då? Den spontana, så har vi som mål att vi vill att så många som möjligt ska plocka oss. Men det mål vi har just nu, så ligger i paritet med var vi låg. Jag vill inte säga nämligen exakta värdet. Okay, men det är inte officiellt. Nej, jag vill inte gå ut med det. Men vad jag kan säga däremot är att det mål vi har för den spontana varumärkeskännedomen, det ligger exakt på samma som vi hade för Statoil. Okay. Och vi just nu är vi någon procent ifrån, så att efter då att nu har varit 2 års varumärkesresa, så är vi på samma nivå med nya varumärke Circle K som med Statoil. Det tycker vi, det trodde vi inte själva att det skulle gå så fort. Nej, och vi hade ju väldigt stor respekt för varumärkesbytet just utifrån det perspektivet också, eftersom Statoil var ett sånt välkänt, omtyckt varumärke. Men vadå, ligger ni alltså nu på samma som Statoil hade innan? Nästan. Det är inte många procent ifrån. Det är ju galet bra. Ja, det är galet. Mm. Vad tror ni har varit anledningen till det? Alltså, jag tror den största anledningen är ju att vi finns över hela landet. Vi syns ju. Många, eller de flesta svenskar, har haft en relation till Statoil, eftersom det kan vara kanske liksom den enda samlingsplatsen på stället, eller där man är väldigt ofta. Och det har ju verkligen hjälpt oss, i och med att vi har ju kvar samma lägen, vi har kvar samma personal. Men sen tror jag också att vi har fått väldigt bra skjuts i vårt varumärkesbyte. Både med liksom de reklamsatsningarna som vi gjorde, men också att vi fick mycket uppmärksamhet i media. Vi hade ju en händelse en vecka ungefär efter vår lansering som blev väldigt uppmärksammad i media. Och det var ju när vi satte upp 3K-flaggor i rad. Just det. Vi har ju 3 flaggor i rad på de flesta våra stationer. På vissa stationer är det fler flaggor, men vi hissade ju stolt upp Circle K-flaggan den här dagen. Vi hade det till och med som en ceremoni på våra stationer, även på vårt huvudkontor, att vi hissade flaggan. Sen började det och trilla in lite kommentarer på vår Facebook-sida kring det här. Och då visade det sig att det var en person som hade tagit en bild på vår station och publicerade det på en stor social media-plattform i Nordamerika och skrivit Circle K, hur smart är det här? KKK, ungefär så. Mm.
Och sen fick den här då väldigt viral spridning eftersom man då associerade det till Ku Klux Klan. Så det nådde det oss. Kommer jag ihåg. Ja, och det var ju, om jag minns rätt, det var ju, vi lanserade ju det här till Valborg, så det var antingen pingst eller Kristi himmelsfärd, någon av de här lite längre helgerna som du och jag blev, hade liksom en snabb telefonsamtal med vår vd. Nu började det liksom röra på sig. Vad gör vi? Mm. Ja. Så då beslutade vi ju snabbt att vi tar ner en av flaggorna, mittenflaggorna, och ersätter den med våran varumärkesflagga för Miles, drivmedel. Så det gjorde vi väldigt fort där. Jag minns rubrikerna innan vi höll på med det här, så kom det ju löpande liksom på sociala medier. Och jag minns att när jag pratade med dig i telefon så såg vi hur det kom upp på någon av de här, om det var Aftonbladet eller Expressen. Statoils varumärkesbyte ett fiasko, nytt varumärkesbyte på väg. Och det var ju inte, och då var det, två eller tre veckor ute på marknaden. Ja, det var helt hysteriskt. Ja. Men vem slog ett signal till vem där när det här kom ut? Alltså vi började ju förstå att det var någonting i görningen när det började dyka upp poster på vår Facebook-sida. Det var lite mer frågande liksom. Lite fundersamma. Ja, vad är det här? Tre flaggor i rad. Så. Sen fick vi också en kontakt ifrån våra nordamerikanska kollegor. För där var ju det här en mycket större grej, eftersom det var ju där den här plattformen då, där den här personen hade publicerat bilden och skrivit. Så där började ju den bli viral. Så de hade plockat upp den och kontaktade oss då. Och så att nu börjar den här liksom få spridning. Nu får ni göra någonting. Känner ni till det här? Mm. Det var ju i samband med det som vi valde att agera väldigt fort och ta ner mittenflaggan. Vi fick ju väldigt mycket uppmärksamhet i media. Mm. Men den mesta uppmärksamheten handlade ju om att vi tog ner flaggan och satte upp då. Kan man säga att all marknadsföring är bra marknadsföring? I det här fallet så skulle jag vilja säga, i och med att vi precis hade lanserat ett nytt varumärke, så fick vi en enorm skjuts. Alla liksom media skrev ju om Circle K. Så att i det här fallet så fick vi verkligen upp kännedomen väldigt snabbt. Och det var ju verkligen väldigt... ingenting alltså det var ju inte någon illvilligt eller någon som hade gjort sagt fel sak. Nej. Det bara blev olyckligt liksom. Ja. Ja. Och det var ju inte så galet. Alltså det är ju... Det skulle förvåna mig. Har ni ens fått några arga mejl? Men det skulle ju förvåna mig om någon blir arg på det. Nej, jag skulle framförallt säga att vi har fått mer lite så här... Hur tänkte ni här? Det här var inte så smart. Mm. Så. Ja, väl typ dumförklarare för man har chansen att göra det. Liksom. Lite så har det varit. Folk har ju för mycket tid på händerna på sociala medier. Ja. Så. Och det var ju lång helg som sagt. Det var ju liksom, det var därför. Men bra medieutrymme och bra medievärde. Ja, verkligen. I efterhand. Så här. Ja. Ja. Och det har ju gått bra med tanke på att ni nästan är på samma nivåer nu. Ja, men verkligen. Ja. I både spontana och den hjälpta. Ja, man kan säga hjälpta. Absolut. Ja. Yes. Okej, okay. Coolt. Absolut. Mm. Hur har det gått liksom i omsättningen? Har ni märkt av någonting där? Kan ni säga någonting i hur procenten har sett ut i jämförelse? Vi trodde ju, precis som vi nämnde här, att vi skulle gå ner lite. Vi hade liksom räknat med några procents tapp liksom i marknadsandel och så, i och med att Statoil var ju så himla nordamerikanerna var förstående och gav er en lägre budget. Vi kanske inte ska sträcka oss så långt, men vi satt och räknade med ledningsgruppen och vad ska vi liksom ha för mål och så. Men om jag bara tänker på butiksomsättningen, så har vi ju plockat marknadsandelar de sista 3-4 åren av våra närmaste konkurrenter. Så på de grejer som man kan mäta då via oberoende extern part. Så att det har gått bra för oss i varumärkesresan, även då kommersiellt. Alltså vi plockar. Så att det är roligt. När ni skulle göra det här resan då, fick ni en budget från nordamerikanerna då? Ja, nej, men det är klart att det avsattes en budget för att vi skulle kunna göra det här. Vad var den? Det är jätteintressant att veta. Ja, nej, men det är en jättebra fråga. Men jag kan inte gå in på den exakta summan. Men vi fick en budget. Och den innefattade ju hela bytet. Men när du såg den, tänkte du, det här räcker? Eller tänkte du, herregud? Eller tänkte du, jag har ingen aning? Men vi skulle ju aldrig som sanna marknadsförare erkänna att det här räcker. Det är ju klart att vi får alltid trolla, eller hur? Ni gillar ju att spendera. Ja, nej, men jag skulle vilja säga så här, till ett sånt här byte skulle du kunna använda hur mycket pengar som helst. Så är det ju. Men jag skulle säga att kombinationen, liksom, det var en av orsakerna varför vi lyckades så bra, tror jag, förutom det vi har nämnt,
är just den kombinationen mellan kommunikation och traditionell marknadsföring. Vi har ju liksom hela tiden vävt samman dem, både den, liksom som, den kommunikation som vi köper och sen den som man kanske mer förtjänar då via PR-arbeten och så jag tror att den har också hjälpt till att liksom då lyfta vårt varumärke så fort som det trots allt har gått. Och det gäller väl att vara kreativ inom den ramen man får. För... Verkligen, och gäller att liksom nyttja alla tillfällen också för att kunna kommunicera. Det har vi ju försökt att göra, att kommunicera liksom milstolpar i vårt varumärkesbyte externt. Vilka har de varit då? Ja, men till exempel nu är den 100:e Circle K-stationen omskyltad. Alltså sådana typer, att liksom lyfta det. Mm. Vi har ju märkt redan från början, alltså från att vi kommunicerade att vi bytte varumärke och alla liksom de milstolparna har ju blivit otroligt uppmärksammade i media. Mycket mer än vad vi hade trott. Mm. Varför då? Alltså för nu kanske jag låter jättetaskig här, men det kanske inte är någonting jag tänkte att media skulle tycka var det roligaste att rapportera om. Nej, och det var väl lite grann likadant som vi trodde. Det är fortfarande förvånande. Du har självförtroende. Nej, men om vi bara tar exemplet när vi gick ut med informationen att vi skulle byta till Circle K. Så när vi satt och planerade så tänkte vi att ja, men det är väl inte sånt jättestort intresse kring det. Det kommer väl att plockas upp lite grann, men inte så mycket mer än så. Men i princip alla medier i Sverige skrev ju om det, att vi bytte varumärke, att det nya varumärket blir Circle K. Det var ju till och med så att de stora kvällstidningarna hade egna undersökningar. Liksom, vad tycker du om att Statoil ska byta varumärke till Circle K? Okay. Så jag tror att det återigen har att göra med den här liksom att det starka varumärket som man har en relation till. Alla hade en relation till Statoil. På något sätt. På något sätt. Kanske inte så att man är kund, men att man ändå liksom har en relation till varumärket. Det är coolt att ha ett sånt varumärke att jobba för som folk engagerar sig för. Alltså, och ännu en gång, inte för att vara taskig, men trots att det bara är drivmedel eller någonting annat så har man en relation till det och man bryr sig om ni byter varumärke eller inte. Mm. Men Johan, du var inne på KPI:er. Det var omsättning, det var varumärkeskännedom. Hade ni några andra KPI:er som ni tittar på? Och titta på nu och ser mäter av resultatet. Den som inte jag kanske var inne på ännu är ju det här med nöjd kundindex, alltså hur nöjda är våra kunder med oss. Och den var ju otroligt viktig för att vi kan ju liksom själva tycka att det här gick bra och vi är stolta över vårt varumärke och vi jobbar internt med massa grejer. Men om inte kunderna gillar det vad vi gör, då faller ju allting. Så att den var vi liksom otroligt observanta på. Och vi kallar det för NKI. Liksom, att var ligger vi liksom? Och då mäter man en massa, nu ska inte vi gå in på alla detaljer, men man mäter ju en massa olika områden, liksom, både på drivmedel och service och hur snabbt får man service. Det är rent och fint. Fick man det man sökte och så slår man ihop en massa komponenter och så får man ut ett resultat. Och där har vi, ända sedan vi började varumärkesresan, så har vi haft för kunderna med oss. Det har vi haft liksom samma och nu har vi till och med högre nöjd kundindex än innan. Så att det var det viktigaste tycker jag. Är det liksom, sant? Okej, okay. Ni har bockat av egentligen det mesta och överpresterat. Ja, liksom. Precis, vi får nypa oss i armen. Liksom, att det verkligen. Och det är något som vi inte trodde när vi liksom, startade hela varumärkesresan att någonting liksom kommer kanske inte att hänga med. Ni trodde ju för fan inte på någonting. Jo, men det gjorde vi. Ni trodde inte om media, ni trodde inte ni skulle omsätta någonting, ni trodde inte någonting. Och så, men jag är ju en pessimistisk vinne. Det är ju så man överpresterar då. Ja, nej, men jag skulle säga att vi hade nog stor respekt för det här varumärkesbytet. Ja, jag skämtar med det. Ja, men jag tror man ska ha det. Ja, jag tror också man ska ha det. Coolt. Det här, ingenting av det här visste jag ju innan. Jag ville ju höra om det här. Men kul att det var positivt. Ni kunde ju suttit här och sagt så här, vi kommer gå i konkurs nästa år. Liksom. Det gick inget bra. Då hade vi inte kommit. Nej, jag förstår. Det borde jag i och för sig listat ut. Ni såg glada ut när ni kom, så ni var taggade. Är det bra? Men vi har väl gått in lite grann på vad ni tror att framgångarna har berott på. Och de tycker jag är riktigt intressanta. Men vilka utmaningar nu efteråt kan ni se att det där underskattade vi? Eller de här utmaningarna hade vi? Ni kanske inte underskattade någonting heller. Vilka har utmaningarna varit? Jag skulle vilja säga att utmaningarna handlar väl i det här att det faktiskt är ett varumärkesbyte och inte ett namnbyte. Och att liksom fylla varumärket. Och det har vi ju börjat med, men det är vi ju inte alls klara med. Och där, liksom om man hade önskat någonting i början av den här resan så kanske det var liksom att vi hade varit lite mer klara med den biten. Verkligen. Ja, att det var mer tydligt för er själva att det är det här vi faktiskt ska göra. Liksom. Det är det här som är skillnaden. Vad hade kunnat gjort en skillnad då?
Ja, kanske att det är mer liksom synligt i butiken till exempel att, att ja, det här är något nytt jämfört med tidigare. Intressant. Gjort en större förändring i butik som skulle ha blivit mer liksom tydligt att nu händer någonting mer på Circle K. Nu är ju det en resa som vi är inne på och vi gjorde ju vissa förändringar i och med bytet. Men den resan jobbar vi med nu och lyfta framförallt också vårt materbjudande som är väldigt viktigt för framtiden. Kommer tillbaka till korvarna igen här då. Finns det någonting kvar från varumärkesresan från Statoil till Circle K som fortfarande ska ske förutom det fysiska som butikerna då är klara? Eller är det bara nu en varumärkesresa av att ni ska fortsätta utveckla affären Circle K? Ja, nej, men vi är ju klar nu. Mm. Så nu är det ju snarare den resan med varumärket Circle K. Och den är ju liksom kanske den som är den största utmaningen för oss som man tänker framåt. Vad gör vi nu med nya varumärken som du Lisa var inne på? Att just, vi vill ju ha en branschglidning och att få kunderna och marknaden och svenska folk att förstå att vi kommer att vara ett rejält matalternativ på vägen. Det där är ju intressant. Hur gör ni då? Hur tänker ni nu? Hur ska ni få dem att tänka det? Vi vet ju att våran marknad är en marknad i förändring och att drivmedelsmarknaden kommer att förändras väldigt mycket framöver. Vi har ju till exempel el som ju kommer in större och större och det är ju vi redan har laddare på våra stationer, men vi kommer också att utöka med snabbladdare. De kunderna kommer ju också att vara längre på våra stationer. Så att det, jag skulle säga att det är ju en marknad som förändras, vilket gör också att vi behöver ju ha ett riktigt bra erbjudande i våra butiker så att kunderna tycker att det är värt att komma till oss och stanna hos oss en längre period. Nu har ju ni jobbat med liksom matdelen och den servicedelen ett tag, men det som är intressant nu när jag tänker på det är att ni har ju, det har ju ofta varit så här McDonald's och Max och sånt där har slagit upp nära bensinstationer innan det var så att ni hade det erbjudandet och nu så konkurrerar ni på de platserna liksom. Jag skulle nog vilja säga att vi drar ju kunder båda två. Så det är ju positivt att det dras ju kunder till den platsen. Sen är det ju klart att vi har ju också mat på våra stationer. Så vår förhoppning är ju att kunderna både tankar och köper maten hos oss. Även om det ligger en annan aktör i närheten. Och sen är det ju liksom, som vi var inne på, att det ska liksom lättillgängligt och bekvämt för kunden. Och som Lisa säger, vi har ju också mat. Men vi har ju ett ganska brett materbjudande. Att många av våra nya konkurrenter, om man kan säga så, har ju oftast liksom nischat in sig på en sak eller två saker. Och jag har inte fått betalt för det här, men ni har ju väldigt fräsch mat också. Det har ni. Ja, det var kul att höra. Ja, det tycker vi med. Ja. Vi har ju fantastiskt bra mat på våra stationer. Och det är ju bra samarbeten som vi har, både med vad vi själva gör och sen med kocklandslaget som vi har jobbat i över 10 år tillsammans med. Och sen har vi vårt senaste samarbete med Käk, med deras goda hamburgare. Så, att, okay. Så det är kul att du säger det. Med Petter och hans team, ja. Eller gäng. Då får ni bjuda hit honom. Ja, vad trevligt. Ja. Det ska vi förmedla. Det får ni gärna göra. Bra, ja, men spännande. Det är käksamarbetet visste jag faktiskt inte om. Intressant resa. Och ännu en gång, grattis till framgångarna. Som sagt, jag får inte betalt för det här. Men det är coolt att höra. Jag förväntar mig faktiskt inte så bra resultat på det här. Men kul att höra den resan. Och det som jag kan tycka är intressant är ju att även om ni är en stor liksom, aktör eller organisation eller koncern så finns det även nycklar som jag som en liten företagare och andra små, medelstora och företag kan lära sig ut av det här. Och just på tal om det då, vad har ni liksom för råd till andra organisationer? Ni får ju hjälpa till här, nu har ni gjort den här resan så ni får ju bjuda lite grann på vad ska man undvika och vad ska man tänka lite extra på för att summera? Ja, nej, jag skulle vilja börja med det här med planering. Alltså jag tycker den är superviktig. Att verkligen liksom lägga en riktigt bra plan och sen försöka hålla sig till den. Och sen tror jag också en av liksom framgångsfaktorerna för oss var att vi väldigt snabbt samlade en projektgrupp som faktiskt var relativt tajt ändå med tanke på hur stort varumärkesbytet har varit. Med personer som har olika kompetenser för att kunna genomföra både liksom operativt men även liksom strategiskt alla de sakerna som vi faktiskt var tvungna att göra under så kort tid. Det tror jag har varit en av nycklarna för att det har gått så bra. Och sen det som vi redan har varit inne på, att få med sig alla på resan på ett sätt så att det blir engagerande. Förutom det vad du säger, det är ju liksom nästan
kärnan och ryggraden att lyckas så som vi gjorde. Men som, om man tänker att du var inne på tre företagstyper, där små och mellan och stora, som jag tror att passa kanske för alla att just passa på som vi gjorde, att ladda varumärkesresan och det här varumärkesbytet med, passa på att ladda det med det du vill att lyfta liksom mot kunden eller mot marknaden eller mot samarbetspartner eller leverantörer, vad än man är. För man har ju en chans att förändra sitt kunderbjudande med nya varumärke. Så det ska jag verkligen liksom uppmana, om man sitter och funderar på det eller tvungen att göra ett varumärkesbyte. Ser du som en möjlighet? Liksom? Ja, verkligen. Passa på liksom att göra en resa. Vad skulle ni inte göra om ni fick göra om resan? Kanske ni har svarat på. Vill du dela med dig, Johan? Ja. Vad är detta? När vi gick hit i duggregn så sa jag åt Lisa att jag vet om frågan kommer, att vad ska man inte göra? Så vet jag exakt vad jag borde svara eller kan svara. Och det var samma kväll faktiskt som vi lanserade vårt varumärke internt då, i Norge, för våra hela liksom, vårt företag, våra medarbetare. Så blev vi uppringda förstås av Expressen och Aftonbladet och några andra till, och vi hade ju övat, jag och Lisa, vad ska vi säga, vad ska vi inte säga. Och i den där euforin där liksom runt att nu har vi ett nytt varumärke, vi är på gång, så säger jag åt någon av de här större kvällstidningarna att vi med nya varumärken så ska vi definitivt passa på och attrahera och locka yngre kvinnor till oss. Och det har jag då blivit utfrågad av i olika medier gång på gång. Ja, Johan, hur ska du locka mig som kvinna till er? Och det var något som vi inte hade övat på. Naturligtvis sa jag det i euforin där. Och den har faktiskt levt med oss ända sedan dess. Så där ser man också liksom hur ett citat, om det liksom får den kraften, kan finnas med under så lång tid. Och samtidigt stämmer det ju, för att vi vill ju verkligen att kvinnorna ska ge oss en chans att smaka på våra goda smörgåsar och liksom pröva vårt kaffe. Men det var inte kanske det vi skulle ha gått ut med först när vi lanserade varumärket den kvällen. Nej, och sen blev det så upplyft, så det var väl det som också var liksom. Så kanske hade det varit bättre om du hade sagt det, Lisa. Ja, det brukar vara så. Ja, allt är bättre om det. Så när Lisa ska svara på frågan kommer det bli att jag lät Johan uttala sig. Det var det största. Men däremot så ser vi ju faktiskt nu, det har vi också sett i undersökningar, att kvinnor är mer positiva till vårt varumärke. Mm. Så det är ju positivt, och yngre. Det är ju snyggt. Kan vi tacka dig då, Johan. Vad skulle ni lägga extra krut på då, om ni fick chansen? Till skillnad från vad ni skulle undvika nu i efterhand. Ja, det är ju lätt kanske så efteråt att säga att vi kunde ha tagit ut svängarna ännu mer och liksom, nu gjorde vi den här 3K-flaggövningen, men kanske liksom varit ännu lite mer galna och gjort en big bang när vi kom med nya varumärket. Men samtidigt så är det ju att vi vill ju ladda varumärket, men man har ju en chans första intrycket hos kunderna. Så det är klart att man vill ju ladda det med seriöst budskap, och i vårt fall liksom just att vi är på väg på en spännande matresa, matposition. Men det kan jag tänka liksom, att vi skulle kanske kunna vara lite mer galna, lite wild and crazy som man säger. Sådär. För det är väl ett dåligt ord, att ni kanske var lite för fega i hur mycket ni satsade då på att... Du tänker mer liksom aktiviteter. Alltså, ja, jag tänkte att vi skulle kunna haft lite liksom elefanter som tassar runt rödvita och skrika Circle K. Elefanter kanske inte skrika, de trumpetar. Men något sånt. Jag förstår den helt och hållet. Nej, men det jag tänker på, det är väl det här att det är svårt att skapa liksom kommunikation som sprider sig av sig själv när man gör den själv. Men det är kanske sådana aktiviteter jag hade velat sett mer av. Typ sådana liksom lite mer finurliga kommunikationsgrejer som fick verkligen viral spridning. Nu när ni såg att det var vissa grejer som råkade på det, då kunde ni gjort det medvetet mer. Mer sådana medvetna aktiviteter. Du tänker som flaggorna? Som flaggorna, fast en mer liksom planerad aktivitet. Fast jag vet ju hur svårt det är. För det är oftast det oplanerade som bara dyker upp. Det är det som får, det är det som blir bra och får spridning. Som när ni gjorde medarbetarna som fick göra reklamfilmerna. Ja. Jag tyckte om den. Ja. Den tar jag verkligen med mig. Ja. Den var spännande. Och sista frågan egentligen, innan jag låter er gå. Jag vet att ni har mycket att göra. Det är en fredag. Jag tackar väldigt mycket för att jag fick ta er tid här.
Ni har ju över 3000 medarbetare. Hur, det här har ni i och för sig lite svarat på, men hur får man de personerna att bli ens bästa ambassadörer? För ni har ju liksom mer medarbetare än många företag har i sociala medier. Liksom. Mm. Alltså, vi har ju väldigt lojala, fantastiska medarbetare över hela landet. Att få med dem på den här resan så tidigt som möjligt. Och också att få dem att veta vad resan innebär och att alla talar liksom samma språk. Det tror jag har varit väldigt viktigt. Och lägga en intern då, kommunikationsplan, ja, precis som en extern? Precis. Med den interna kommunikationsplanen och tillfällen för kommunikation och olika kanaler för att nå ut med budskapet. Och sen tror jag också, att jag får lägga till dig, helt enig med Lisa, just att involvera. Och jag tror också att man ska ha både liksom känslan för varumärken men också hjärtat, om man ska tycka att det är kul att jobba för det nya varumärket, att man får liksom den förmedlat i kundmötena. Och jag tror att det där vi liksom har lyckats väldigt bra, att våra medarbetare trivs och tycker det är kul att jobba. Det är många som gör fantastiska insatser liksom och verkligen sliter. Och det är de vi sätter kundmötena. Och det är 2018 när det är ju extremt populärt att prata företagskultur och jobba för att ha passionerade anställda. För det är ju, oavsett vilken konjunktur det är, så är det ju arbetstagarens marknad i Sverige. För ni har ju stannat på Statoil och Circle K väldigt länge, och vad har det, hur har ni gjort det? Det är ett ämne i sig. Så Lisa, du är välkommen att skriva en gästartikel om det, om du vill, på vår sajt sen. Om ja, hur ni gärna. Gjorde. Absolut. Hur den här interna kommunikationsplanen såg ut. Alltså inte i detaljer, men vad framgångsfaktorerna var. Ja, nej, men det gör jag jättegärna. Ja. Eftersom att vi har kort om tid så kör vi på det spåret. Grymt! Är det någonting mer ni vill säga, folket, förutom att köpa korv? Jag såg det, Johan, att du ville att de skulle komma in och köpa en korv. Ja, man kan också jättegärna köpa en hamburgare. Ja, det är jättebra. Och tack för att du fick komma. Ja, men det har varit supertrevligt. Stort tack för att du fick komma. Supertack för att ni kom. Ni kan ju följa Circle K's sociala medier såklart. Facebook, Instagram och allt det där. Och man kan väl connecta med er på LinkedIn också om man vill det, misstänka. Absolut. Mycket gärna. Följ oss i de kanalerna som du precis nämnde. Tack så jättemycket för den här fredagen, och så stänger vi igen loungen. Supertack. Stort tack. Tack.